Ja, idag ska vi försöka att installera de här nya terrassljusen från Smarta Saker. De består ju av en rostfri platta, 3 stycken lysdioder samt solcellsladdare. Så den laddar på dagen och sen så när det blir mörkt så tänds den automatiskt. Och för att sätta ner de här i altanen så behöver vi en hålsåg. Jag har valt en hålsåg med en diameter på 98 mm och en borr. Så nu provar vi. Jag borrar mellan 2 plankor så att belastningen kommer på båda plankorna. Här kommer ett litet tips. Eftersom jag sågar mellan 2 plankorna för att slippa urholka en hel planka så sätter jag en liten mall mellan så här. Så att inte hålsågen far omkring när jag sågar. Så här, det är en liten mindre cirkel som jag sätter fast med 2 skruvar. Nu är det dags att såga. Så där, nu kommer jag inte längre för nu tar mallen i hålsågen. Men nu har jag nästan sågat igenom båda plankorna rejält. Så nu tar jag bort mallen och så sågar jag det sista utan att halka snett. Så där, då har vi då borrat lilla hålet som ni ser. Jag borrade mellan 2 brädor för att få bättre stabilitet. Då behöver man använda en liten träbit som mall så att inte borren far och flyger lite. Så nu finns hålet där. Och där har vi lilla terrasslyktan. Och då lägger vi den på plats. Så. Och så avvaktar vi skymningen för att se hur det lyser. Så där, nu har jag sänkt ner 4 stycken sådana här terrassljus i trappan. Jag skulle vilja ha 2 till så jag hoppar även på nedersta trappsteget. Det kommer bli fint. Det tog mig cirka 20 minuter.